Beer time. Anyone up for beer? Det är bra om man inte orkar böja på handen och ta upp ölburken. Det blir skummig och bra öl också. Ja, det är härligt. Alla gillar skummiga ölar på oktoberfest. Fastnar så här lite mustaschen. Inte ha bråttom. Det ska man inte ha när man ska dricka öl. Det ska tappas långsamt. Man blir trött i armen. Hjälp! Pruttar lite i slutet, då vet man att det blir riktigt god öl när man får den här prutt-effekten i slutet. Gäller att få ut bottensatsen. Nu var det slut. Så har man en liten partytrick bredvid också när man dricker öl. Skål.